Hejsan svejsan, Sari härifrån Sari Stamping Studio. Nu är jag här med lite nya och påfyllda varor, vecka 15. Det här är ett 12-pack med Clean Color Real Brush pennor ifrån Zig. Det är ett halvt stycken basfärg skulle man kunna kalla det. Där har vi fina färger där och sen finns det då lite allmänna basfärger på baksidan. Sen finns det något som heter Friction Colors. Tanken är att du kan rita med de här, teckna med de här, men du kan också sudda ut så du kan korrigera och ta bort det du har ritat. Sen finns det en limpenna, two-way glue, squeeze and roll. Och det är en liten spets på den, så du trycker lite grann på den här och så kan du trycka ut limmet. Sen finns det då en notebook med prickade sidor, dotted kallas det. Och man kan alltså använda den här både för att skissa i rent allmänt men också för att göra bullet journaling till exempel. Sidorna är 90 gram och sen är den då bläcksäker står den här så att den inte ska blöda igenom. Det ska bli spännande att se om det stämmer med alla typer av stämpellinjer eller om det finns några som man ska akta sig för. Och det är 122 sidor allt som allt. Och som sagt, där har vi den då. Kan man skoja och testa den där. Sen har jag fått in den här plastfickan i A4 storlek. A5, ja, den försvann någonstans på något sätt i ordnen där. Så jag får lägga en ny beställning. Och sen så kommer det komma en himla massa ifrån All and Create. Både stämplar men mestadels stans. Schabloner, förlåt mig. 241, då är det apor Go Bananas. Och då är det apor som inte ser, hör eller säger något. Och så är det apor som hänger eller leker med bananer. Eller I don't give a monkeys. Och så finns det lite texter också. Här är en stor schablon. A4 stor. Och det finns alltså en hel del olika detaljer man kan ta vara på här och där. Varför inte till exempel vid jelly plate printing. 109 här. Ett stort set. Det är två stycken stora stämplar. Man kan om man vill klippa isär dem. Om man vill ha det lite lättare att hantera. Och den heter så mycket som Blossomed Numbers. Sen finns 196. Och den heter For Him. Alltså för honom. Och då är det collagestämplar. Med massor med olika detaljer. Och så om jag vänder på den. Så ser det ut så här på baksidan. 266 heter Daisy Elegance och då vänder jag på den. Och det är det här jag har jobbat med på sista tiden. Jag har till exempel stämplat båda de här två på om det nu är smörgåspapper eller ugnsplåtspapper. Jag har stämplat med VersaFine för att det är en dyra som ger bra avtryck. Men i och med att ytan på ugnsplåtspappret eller smörgåspappret är lite glatt så kan det ta lite längre tid för stämpellinan att torka. Och då har jag hällt på genomskinligt embossingpulver och sen fönat, det vill säga smält pulvret där. Och det gör ju att stämpellinan inte smetar av sig längre. Så det kan vara ett bra trix. Och stämplarna är lite större i verkligheten mot vad de visas här. Det ska ju finnas plats för lite diverse logotyper och sånt också. 267 här heter Nature Elements. Och då är det en stor härlig fjäril. Och så är det toadstool svampar. Och även samma sak här. Två rejäla stämplar. En schablon 86 heter den. Twirling Tendrils. Och den är ju riktigt snygg. Och sen den här favoriten över alla. 87an. Totally Dotty. Det finns ju en liten kompis till den också. Lotsa Dots heter den. 39. Jag ska se om jag kan hitta fram den så att jag håller ihop och pratar om här nu. Här har vi kompisen till den. Så vi ser skillnaden. Det är samma mönster och så vidare. Men åh, båda två är ju helt fantastiska. Nu ska vi se här då. Jag har ju använt båda de här två till olika typer av allt. Som sagt, men det är gött att kunna ha båda i lager. Så den här är kvadratisk medan den här är då rektangulär. Gott om cirklar alltså. Jag bryter av med någonting annat. Äntligen fick jag hem den här. Leverantören hade glömt att stoppa i den här i förra leveransen. Det här är ju en zebra som ingår i
Thinlits Colorize-kollektionen. Det finns ju en björn och det finns lite andra djur också. Winifred heter den här zebran. Och sen är det dags att plocka fram lite såna här småstämplar. Här är till exempel 3 stycken med mönster. $2.94 heter Tile Pile. $3.03 heter Tangled Rectangles. $2.62 heter Mesh. $3.04 heter Heartfelt. $300 heter Look Cute. Och $2.97 heter Simple But Significant. $313 heter Reverse Dots. $311 heter Crack Up. Och $310 heter Bubble Block. $254 heter Safety First. $253 heter Morning. Och $318 heter Framed Details. $258 här heter New Day. $256 heter Cat Love. Och $255 heter Bird Lover. Sen har vi $292 som heter Scripts. En av mina absoluta favoriter. 297 heter Simple. Var den hade jag en gång sedan innan då. Sen är det 2 stycken set med stämplar. 59 heter Musical Gears. Och 207 heter Botanicals Modified. Sen kommer schablonerna då. Jag tar väl dem styckvis så här nästan. Här är nummer 6. Den har inget direkt namn. Jag har nog kallat den någonting med grunge. Den är helt fantastisk. Det finns också ett stämpelsätt med liknande motiv. Något annorlunda i storleken, men fantastiskt sätt alltså. Nummer 10. Det skulle man kanske kunna kalla för Splats and Circles eller någonting liknande. Så när ni söker så kan ni skriva in hashtag och så siffran så får ni fram produkten lite fortare. Här är 13. Dashes and Dots. Tror nog att jag har kallat den. Dashes and Dots. Sen har vi 21 här. Och det är väl Circles. Fast den står ju faktiskt Ring. Rhythms. Rytmer. Sen har vi 27 här. Doily. 28 Broken Circle. 35 är Splashes. 49 Rota Vitae. Även denna finns i en stämpelform. Underbara mönster. Sen så kommer 52an. Quadrilaterals heter denna. 53an heter så mycket som Flora Stella. 54an heter Mosaic. 55an Crazy Paving. 58an heter Mock Croc.
64 är ny för mig här då. Connected Colony. Och den tycker jag ser superhärlig ut. Så den ska jag leka med själv, tänkte jag. 67 heter Broken Circles. Också en härlig variant. Sen har vi 68 Ice Cracks. 69 heter Parched Earth. 70 heter Diamond Life. 79 heter Sputnik. 80 heter Lushly Leafy. 81 heter Geometric Grid. 89 heter så mycket som Dahlias. Och sen är det två stämpelsätt kvar. 273 heter Unfurling Petals. Och 278 heter så mycket som Passion Flower. Sådär. Då ska vi få tacka för mig. Hej då.